Nej, men det känns jätteroligt att kunna förlänga för den här föreningen. Och uppvuxen i Gävle och uppvuxen med Brynäs, så att det känns jättebra att fortsätta vara här. Ja, men det var stort när man kom där när man var 14 år och fick spela U16 och TV-pucken. Men jag tror det var ett bra steg för mig att få lite mer seriös träning här och lite mer målinriktad träning. Och det har hjälpt mig mycket på vägen, det tror jag. Och när det året du kom så vann ju Brynäs SHL-lag sitt senaste SM-guld. Hur var det för dig som 14-åring och ny här och fick se allting från insidan så att säga? Det var jättehäftigt. Man kommer ihåg att man sprang här i gymmet och såg någon spelare man såg upp till. Och sen hade man haft en träning och smet in på någon match bakvägen och sådär. Och sen, ja, jag kommer ihåg, jag var ju på alla finalmatcher var jag på. Jag kommer ihåg fortfarande vart jag satt när den matchen de vann. Här finns lägen igen. Här kan det bli mål för Ölund! 3-1 för Brynäs i boxplay! Ja, min stora, det var ju Bäckis. Det var han jag såg upp till. Jag spelade i nummer 19 i Huge och när jag spelade juniorerna här. Så att det var klart min stora idag. SM-finaler och sånt. Du har ju själv upplevt SM-finalen 2017 när du fick ett stora genombrott med mängder av poäng. Och bland annat avgjorde du SM-finalen. SM-finalen nummer 2 här hemma mot HV. Minns du vem du fick assistpoäng från då? Ja, det här får vi kolla. Det är sportchefen. Det är Johan som knackar ut den. Ölund, ja, avgör! Linus Ölund! Klassmål dessutom. Det är Alcén som styr den vidare. Han tar den ner, trycker sig in lite, lägger ut benet och kan trycka högt. Vinner kampen. Vad tänker du när du vad känner du när du tänker tillbaka på den säsongen och de finalerna? Ja, det var ju en liten galen tid där. Man kom upp och tog plats och sen helt plötsligt så spelade man en SM-final och det var stort och man tänkte inte så mycket, det var allting bara hände och det var otroligt roligt. Och det är någonting som man ser tillbaka på nu och inser hur svårt det var. Jag har väl alltid försökt vara den personen som leder genom att göra rätt saker. Jag försöker träna på bra här i gymmet, försöker alltid vara den som leder laget där ute på isen och försöker göra det rätt saker och visa bra egenskaper. Och när man är från Gävle, hur är det då att liksom dra på sig en Brynäs-tröja och kliva ut här inför stadens folk när du är en av stadens grabbar? Ja, det är häftigt. Jag tittar varje match, sitter jag ner på klubbmärket och inser liksom hur stolt man är genom att få dra på sig den här tröjan, någonting som man kämpar för ända sedan man började spela hockey. Så det är otroligt häftigt.